tre jävlar på raken hela världen kollapsa. Bara du gör det. Putin. Rats are gone. Jag måste vara, jag måste, jag kan inte säga nej till det här nu. Kom on, full commitment. Fulus varkula Haku mot Haku Kutraku. Yes. Du har druckit så mycket Jack och Dean så kommer du att smälla crazy person. Like. Lamba boy! Nere där, det för det var i luften. Ja, han kommer ner och han drar igång min X-Caps-macka också. Och den är ju aslångsam, så jag tänkte, jag är i luften fortfarande. Men det kanske bara vissa ranges. Nej, jag kanske är blockad för länge. Now, learn, adapt, utilize. Let's go. Thank you.
Nej. Kul, två meter så faller det. The wheel of fate is turning. Point. Round one. Rebel one. Action. Tror du kan besegla så här hoppla. Jag väntar bara på att jag ska komma nära dig. Innan, ja, du kan inte på reaction kunna inte göra någonting. Utan precis när min andra... Ja, precis när min andra träff kommer, då måste du liksom typ börja hoppa. Men pratar med... Vad pratar med? Vad pratar med Smurf och Ola? Menar du mig? Vad pratar du med Ola? Pratar med Ola eller? Kolla på den gröna killen nu. Han är muskelfull. Kolla på. Kolla på. Jag vill ha en fredlig lösning på problemen, men Ola är bara plus. Smäng blå. Finns en där borta som är en kompis? Det hoppas. Ah!
Det är en där. Nej, jag ville verkligen göra komma bakom dig. Inte mitt, jag fanger dig kvar. Men du tvingade mig fast. Nej! Aj! Ska du möra den där gubben sen? Ja, jag bara kul med Skyline. Va? Hallå? Eller hur, mamma? Jag har inte kul med dig, gubben. Men ni får vänta, jag måste få klart det, det tar bara längre tid. Gå upp och lek lite tag så är vi snart klar. Nej. Jag spelar så länge, Jag får vänta. Så klart. Hörru, inte leka med den där. Jag trodde du var faktiskt. Mamma ropar på er. Hon vill någonting. Hon vill något magiskt. Hon har något magiskt trollgodis där uppe. Ja, det är magiskt trollgodis. Ja, jag har sett hur de gick. Båda med huvudet nere. Okej, vi går. Skitsura bara. Yes. Oh, missnöjda. Not happy at all. Jag ska inte få den här igen. Vad har du? Smakar på
okej vad håller jag på med? Jo, jag kan bli fokus, men inte när det blir alltså, precis på toppen av mitt huvud. Aha. Nej, men det var det man brukar bli. Det är inte chip när det kanske blir. Ja, det är inte. Okej. Jag såg att det var. Du vågar ju. Tusen slag till mamma mina. Varför förstör mig för mina fokus? Det är bara för att markera sånt. Fuck you. Rör mig inte. Jag är lite svåra här nu. Stod det ko där? Ja, det stod ko. Varför stod ko? Det är för kort nu. Hon är ju så funny. Men det är faktiskt inte. Oh. Aj, vad död. Nej, ta hand borta. Nej, jag var tvungen att testa. Jag vet inte varför. Men... det var dumt då, men ultan är fan svår alltså, att tajma där. För jag tänkte om jag kunde göra en fällning för att liksom tajma in det rätt. Men det var för långsamt istället. Fyra, två, ett. Okej, då har vi nu 21 gånger på raken. Tack för det. Men vi slår då de här jävlarna. Ska vi gå ut med Zelda? Ja. Det här är så kul. Men hon blir så söt. Ja, men ta ut den bara. Nej, men de har ju hunden ute. Jaha. De äter katter. Gör det? Ja. Äter katter? Ja. Får en levande katter som mat? En kodis, den hon vill ha. Kan du hålla här då? Jag ligger en med tänka. Ja. Det här så ska Olle bara köra 4 timmar till. Sen är det klart. Ola. Ja. Bara 4 timmar till. Ja. Det är okej, va? Ja.
Men ett varv. Ett varv, ja, ska vi köra. Ja, nu. Nu är det bara ett varv. Ja, det var ett varv vi ska köra, Ola. Åh, oh, katten är helt tokförbannad för att de måste gå ut. Ja, ja, det är bara att dra lite in. Så vill de. Kom på. Kolla på. Men där, men dra den här. Jo, dra den. Det ser jätteroligt ut. Ut i snön då. Det tycker hon också. Men nu har vi det vi ser. Det där vi kan. And then we there with them. Oj, jag vet det. Och nu måste Hannes vara här och så den här. Wow! Jag var så här. Typ det svåraste av alla karaktärer. Nej, jag tycker det var dåligt för dig, Ola. Du rankade detta i världen med Viper. Det här var, det var poor, säger jag. Ja, Viper är skitsvår. Ska du köra till varv? Mm-hmm.